tittar så två som har Torshammar. Man hämtar mycket symboler från fornnordiska mytologin. Ja, det är ju så att säga vårt lands historia kan man säga. Så det är intressant. Det är ju därmed man intresserar lite fornnordisk mytologi också. Mm. Sen tycker jag att, ja personligen tycker jag att det är så mycket otroligt. Jag tycker personligen är viktigt att ungdomar idag hittar sina historiska rötter för att känna sig liksom lite säker i samhället och så. För att idag är det så flummigt allting. Man kan hitta sina historiska rötter och vad man är och våra förfäder sysslar med och så, till exempel vikingatiden. Jag tror många skulle känna sig tryggare. Hur är det annars med symboler, traditionella högersymboler? Om du får säga takkors på något av dina möten eller något som jag hittar helst, är det accepterat? Jag blir oerhört arg nästan när jag ser det. Det är inte lätt. Vi hade ju Karl XII-firande förra året och det kom väl ett 40-tal vammar där maskerade och inte visa sina ansikten alls. Med sådana där flaggor och ställde sig då, iggar, itkar och alla tidningar och TV och allting ställde sig som flugor kring en flugpapper där. Och vi är jätteglada förstås. Det ser ju jättetrevligt ut. Nej, men det ser ju lösningar för oss. Det är inte bara att jag sitter och tycker synd om mig själv och det är så elakt mot oss och sådär. Det finns andra perspektiv också. Jag är glad att Aftonbladet säljer jättemycket stor upplaga på att man har en stor bild på tidningen med en människa som står i Hitlerätning och har en fan allt bakom sig, va. Det är klart det säljer lösnummer. Det är spännande, det är aggressivt, det är någonting, det är äventyr för läsarna att öppna det här, va. På visst sätt, va, det är det. Och det är klart att det är därför det är väldigt lätt. Och då kommer de här människorna, ett 40-tal bestämda, hårdföra killar och en från band och ställer sig och gör det. Och vad i herrans namn ska man göra i läget? Polisen tar ju inte bort dem. Men de går in och ställer sig bort till det. Vad ska jag göra? Ska jag slå ner dem? Det är ju så lätt att göra själv. Sen har man ju nog med allt hälsike man har med motståndare och extrema vänstergrupper och allt som gör mot sig. Det är inte så kul att få någon slags krig med exempelvis VAM efter sig också. Det räcker ju liksom hur man har det, va. Mm. Så vad ska man göra i läget? Det är inte så lätt. De går upp där och ställer sig, va. Vi kan inte köra bort dem hur som helst. Vi hade inte tillräckligt med vakter att förbereda sig. Men i årets Engelbrektsmark där, då hade vi ett ordentligt gäng förberedda, va. Skulle det komma provokatörer som beter sig på ett sätt som misskrediterar och förstör partiet, då skulle de behandlas mycket hårdare om det behövdes. Mm. Vi kommer, den attityden har vi i fortsättningen, va. Efter de här hakos och sånt här som visas upp i, på första sidan tidningen efter det här kallt också, så ringde jag upp småspåsen den här veckan och förklarade detta. Vi stod ju för demonstrationstillståndet och då ville ju värma lite av de här extrema, lite gratis publicitet. Och då tog de sig in på vår manifestation och så vidare. Och de massmedierna blev jätteglada för de fick ju ta sina bilder då, va. Och jag tyckte, jag skrev ett, jag pratade med några som skulle skriva ett debattinlägg på debattsidan. Fick de tyvärr inte ta emot, jag förklarade lite det här då, va. Att många av våra äldre. Och även många ungdomar, de som har gått ut officiellt då som sverigedemokrater, de kan ju fara illa och sånt här då. För det stod ju inte i tidningen då att det var vitt ariskt motstånd, extrema då, va. Som hade stängt upp den här flaggen då, va. Utan det stod att vi hade manifestation för Karl XII. Plus då att man hade en massa bilder på hakorsflaggen. Massmedia försökte hela tiden vinkla det så att det skulle se ut som att det var vi som stod för den här flaggen då, va. Och jag skrev bland annat att personligen så var jag pratat med polis då, va. Mm. Och bara de tar bort de här vandrarna, för vi inte har sånt här på våra möten. Det är bara förstör för oss, va. Men han sa att de kan tyvärr inte göra någonting åt det. Så vi skämtade lite sen efter att nästa år ska vi ha en vaktstyrka för att ta bort vandrarna och inget annat, va. Det är sådana här, det är ju inte riktigt skämt då, men vi vill inte ha den här, va. Utan de förstör bara. Men massmedia blir jätteglada då, de får sina bilder då och försöker få oss förknippade med hakorsflagg och det här. Hitta det är absolut någonting som inte vi har gjort det. Mm. Så nästa 13 november om ni arrangörer så kommer det inte finnas några. Vi kommer göra allt och vi kan motverka det här. Det är svårt. Svårt att få bort dem. Det är oerhört svårt. Och sen finns det en annan kategori människor. Nu var det en liten grupp med organiserade debattare som oerhört disciplinerat efter deras förutsättningar kom in och gjorde det här. Var ganska planerat. Sen finns det en andra kategori när vi har ett talsidag. Det är oftast många av. Nu kommer de aldrig fram till vårt håll och vissa skäl att gå in på det här och de hindras av polisen. Men det är när den här gruppen, kanske på 300-400 skinnheads kommer från baracken som de har där uppe och var väldigt ner i tågen. De har suttit och festat och druckit en väldigt massa innan. De kommer ner. De är inte på samma sätt disciplinerade och sånt, men det kanske kommer 300 sådana och de kanske har en
Sverige och sånt, va? Det är på ett lite annat sätt än de har kanske det och sådär. Då är det på ett annat sätt också, för jag menar frågan är vad kan vi göra då? Det är också oerhört svårt, men vi kan inte göra så himla mycket. Mm. Man kan inte få 300 jättefulla, stridsberedda, aggressiva ingen som tänds i det fallet. De är ju missade av de som är det, va? Men då, alltså skinnet så varma skapar problem på det. Rent publicitetsmässigt. Ja, inte generellt skinnet i varje fall, för det finns ju ofta många. Men den dagen, den är ju känd som en röjardag för många. Den här kategorin ändå, va? Det hör ju till för många, då har de på sig kamouflagekläder och allting. Och spökar ut så här, nassar går ut och ska slåss och härjas och så vidare. Det är alltså oerhört olämpligt idag. Man kan ju också vända på det, det är likadant på motståndarsidan också, va? Det är också väldigt många aggressiva grupper som håller på och springer ut och ska slåss av sig. Det är vänsteraktivister och det är ganska många invandrare som kommer från Rinkeby till en standard karatgäng och sånt, va? Och det är samma sak att de etablerade partierna har ju dragit in förra året så stod ju då flera etablerade ungdomsorganisationer för deras motdemonstration. Förra året hade ju de dragit sig ur allihopa. För de insåg också, jag menar, det går inte, man kan ju inte hålla på och stå bakom sånt som man inte står för egentligen, alltså våld och allt vad det var. Och vi är ju väldigt splittrade i den frågan, och vi också ska i fortsättningen stå och arrangera och hålla på det här med kollektivt och fjärden. Vilket kan vara viktig manifestation, och vi har inte historiskt sett någonting att invända mot kollektivt, eller inte i huvudsak i varje fall, men just manifestationerna så som de har urartat och så som det har blivit, det ställer vi oss ganska skeptiska till om det verkligen är någonting vi kan ställa oss bakom, va? I fortsättningen. Mm. Frågan är inte om det är det. Och då är det klart. Då öppnar sig kanske fältet ännu mer för betydligt oseriösa grupper i så fall. Mm. Ja, just det. Okej, vi går över på tids huvudfråga. Ja. Eller huvudfrågor. Vi börjar med invandringen. Ja. Det är nog en par frågor. Och ja, det är ju känsligt, men i alla fall, om vi pratar om repatriering, ja, så var det Sverigedemokraternas ståndpunkt där. Jag har ju de flygplan jag fick på ett möte sett lite grann på en glidande skala från att utvisa oseriösa invandrare till att slänga ut asylanterna. Ja. Det är en viss betydelseskillnad i de här uttalen. Ja, det är helt rätt det du säger. Vi har också haft ganska mycket intern debatt om den saken. Det beror på ett par saker att det blivit så. Det ena är att vi har, nu måste man nog säga, ändå förändrat som parti. Det är ganska klart att vi var klart liberalare för 2-3 år sedan än vad vi är idag. Vi har blivit tuffare. Det beror lite grann på att Ny Demokrati har kommit. Och det beror också på att samhället har utvecklats förstås. Så vi ser det negativt. Sen har väl också det varit lite olika viljor inom partiledningen förut som haft vissa olika inställningar där. Det har ju slutat då med att linjen idag är klar, så att säga. Mm. Det. Men det var ju vissa personer som lämnade partiet då för några år sedan. Så, som tidigare hade kommit ifrån byggvalet Sverige Svensk. Mm. Så. Du menar att de var liberaler? Du sa att ni var liberaler innan? Ja, det fanns. Ja, det fanns, ja. Ju, vi det var en annan förtäring. Men sen började vissa då element, så sent som kan man säga förra året, att då ville jag dra ut linjen, men man började gå för långt och man brydde sig inte så mycket om egentligen åsikten och vad medlemmarna tog i landet och sådär, utan man började ganska självsvåldigt gå ut med uttalanden och flygbara allt som man gjorde som var, som jag tycker är lite väl extremt och sådär, va? Och det är möjligt att även andra kommer att använda det mot oss djup innan valet, men det är ju som det är. Det blev det i det läget, och då har vi tvungen att ta en slags brytpunkt av det där. Den officiella linjen är det som är klar idag, vad det gäller repatriering. Ja. Du måste alltid vara en gränsdragning, vad kommer gränsen ligga? Man måste i och för sig se från fall till fall i många av oss. Men det kommer att vara ganska mycket människor som berörs av vårt repatrieringsprogram. Det rör sig om en 300-400 000 utom europeer som kommer att förpassas ur Sverige. Till angränsande länder eller till hemländer. Och det kommer att ställas krav för fortsatt svensk bistånd. För att mottagarländerna ska vara samarbetsvilliga när det gäller det här. Och du pratar om bara så att det är utom europeer. Ja. Det är i huvudsak de som kommer att repatrieras. Eller viss mån sydeuropeer som
det är så pass, man ska säga, sydeuropeiska i sitt sätt att leva, i religion och andra saker, så att de skiljer sig så mycket från oss, att de betraktas mer eller mindre som sydeuropeiska, som inte mer för kosovoalbaner och sådana grupper. Det är klart att man får skilja på ett par saker. Det finns grupper som lever i Sverige idag som utan problem skulle kunna återvända sina hemländer utan att riskera varken liv eller hem. Sen finns det grupper som mycket svårligen skulle kunna återvända till sina hemländer, och i det läget så skulle de istället, skulle vi vilja placera dem i angränsande länder. Vi skulle också stärka påtryckningarna internationellt för att man skulle försöka lägga upp vissa situationer som fortfarande bara består. Otillfredsställande situationer. Som till exempel? Ja, jag nämnde ju för det ganska mycket då, här i torsdag, att jag pratade rätt mycket om kurdernas situation. Då. Ja. Det är ett exempel på en minoritetsgrupp som en stor grupp på, hur många kurder finns det idag där? Jag tror det är 16 miljoner. Som inte har en egen stat eller egen land att leva i. Ändå kan man ganska klart se ungefär hur ett sådant land skulle kunna dra oss. Man har liknande minoritetssituationer med en del grupper som finns i Mellanöstern. Man har det när det gäller former i Jugoslavien. Så det gäller helt enkelt att skapa länder och att de här grupperna som ständigt är flykt, palestinier, kurder. Ja, det är det. Bosnien. Ja, det är det. Ja. Jag anser att det är varje folkslags okränkbara rättighet att få möjlighet att få ett egen nation i ett land där man kan få utvecklas och leva i fred i sin omvärld. Den rätten måste kunna garanteras. Och där får man ju liksom se vad det är för ideal som styr det internationella arbetet i världen. Jag menar, frågan är när man tittar på USAs roll i världen. Går de ut egentligen och försöker agera som någon slags demokrati, liksom, rättvisa och försvarare? Det kan man ju verkligen fråga sig. För jag menar, de har ju, i de situationer de verkligen har lagt sig i situationer, så är det alltid i stort sett deras ekonomiska intressen som står på spel. Det är ju det som har motiverat deras insatser. Det såg man ju kriget i Irak. Då är ju i stort sett bara oljan från Kuwait som lockar. Sen när det handlar om att fortsätta upp och till exempelvis förhindra fortsatt massmord på kurdiska befolkningen i norra Irak, då var man ju inte intresserad av att fortsätta kriget. Trots de massmord och massaker som skedde i byar och annat. Fortsatte man inte, det var inte intressant för Bush i det läget till exempelvis. Det är ofattbart egentligen. Och det har ju samma situation i Jugoslavien som pågår. Nu har de ju detta kapitulerat, de försöker inte göra någonting åt det längre överhuvudtaget. Det är ju helt otroligt egentligen. Människor lämnas, mördas. När du menar, du pratar om utomeuropäer eller sådana som kan, ja, som ligger nära utomeuropäer. Är det ett ställningstagande som baseras på en kulturell värdegemenskap, eller är det på grund av ras, eller vad är det som så att säga bestämmer just den gränsdragningen? Det som jag sa till Radio Jönköping här, som var med i radion här i fredags, att ju större avståndet, ju längre från en människa kommer till, i det här fallet om FN Sverige, desto sämre förutsättningar finns för att den människan på ett bra sätt ska kunna smälta in och passa in i samhället. Och det är klart att det beror ju på de flesta olika omständigheter, kultur, syn och så vidare, saker och ting. Men det beror ju också på naturligtvis kvantiteten som kommer och sådär. Du har ett samhälle och det skulle komma en mindre grupp afrikaner till Sverige eller från annat område. En mindre grupp som skulle leva och bli en del av samhället. Det skulle sannolikt, eller det skulle garantera att det skapar några större friktioner och motsättningar. Men jag menar, nu kommer det ganska stora minoritetsgrupper. Du kan titta på assyrierna som kom till Södertälje. Det var den första gruppen som kom på allvar då, 68. Eller 67-68 kan komma. Och de blev fler och fler och fler i Södertälje. Så efter ett tag så började många politiker säga att vi kan inte ta emot fler assyrier till Södertälje, vi måste sprida ut dem i landet. Ja, man gick ju till och med så långt från vissa kommunpolitikers sida där så att man ville förbjuda assyrier att flytta till Södertälje. Då fick de diskrimineringsombudsmannen på sig som menade att det var ju rasistiskt att förhindra assyrier från att flytta till Södertälje. Därför situationen var att många assyrier som då placerades ut i andra områden flyttade till Södertälje för man hade en koloni där. Helt enkelt, det blir ju det. Släktingar och allting. Man är släktingar och visst. Det är mångt och mycket liknande sätt som vi skulle agera så. Vi har ju många svenskar och norrmän som har flyttat till Australien gjort. Samma sak med svenskarna som åkte emigrera till USA då, på 1800-talet.
vidare. Va? Man bildar en slags koloni av förståeliga, ganska självklara skäl. Så gör också många grupper som kommer till Sverige. Ifrån framförallt, och även finländare i vissa avseenden. Men ju mer, man kan säga ännu högre utsträckning just grupper som kommer från kulturerna som skiljer sig mer från oss. Mm. Därför de har ju svårare bara att kunna smälta in utan problem i samhället. En hel del personer gör kanske det, smälta in, men många gör inte det. De bildar sina egna minoritetsgrupper. Men minoritetsgrupperna växer successivt mer och mer och mer i samhället. Och du får egentligen inte vad man kallar för ett mångkulturellt samhälle. Det blir i mångt mycket aldrig egentligen en realitet i samhället. Utan egentligen får du en ganska segregerad situation med grupper som är väldigt åtskilda och lever fortfarande i samhället. Så att säga mer som sida vid sida. Och i det samhället, och det, där får du ju en likhet med många andra ställen runt om i världen. Där man har en historiskt sett en liknande situation. Jugoslavien är ju en slags liknande situation, där det inte är så gammal egentligen historiskt. Så den nationen har funnits. Och i den situationen när du har fått dessa ganska stora minoritetsgrupper, då hamnar du i en situation där förutsättningarna för samarbete, där din förutsättning är att kunna hålla samman nationen, ett bra samarbete, det har du slagit sönder i många avseenden. Du har skapat en förutsättning för motsättningar mellan grupper. Därför att en konflikt som uppstår kanske mellan två individer, det blir kanske rent av en grupprelaterad motsättning. Därför att, och det är ju starkare, där har de en mycket starkare sammanhållning, de flesta grupperna som kommer utifrån, än vad vi har här i Sverige. Det är ju det att helt enkelt att om du går på skolan, och du har en skola, och sen en svensk kille som börjar slåss med en assyrier, då pratar han med sina föräldrar och det blir bråk och alla börjar prata sinsemellan och den svenska så kommer så här, då kommer nästan alla syr, de ställer upp för honom, självklart, de har sin grupp va. Då kommer svenskar och då är det samma, då blir de sin grupp, då blir det ett gängbråk plötsligt du får va. Och det är i mindre skala någonting som kommer bli mycket mer och mer i samhället. Vad låter på som det är att en assimilering är väldigt svår att uppnå, för att säga omöjligt. Ja. Så att de som kommer att repatrieras, då pratar vi inte om första generationens flykting, att vi talar väldigt långt tillbaka, även de som kom på 50-talet, 40-talet. Ja, man måste ju dra in sig någonstans. Jag, man kan säga så här, nordiska invandrare har ju, trots att det kommit väldigt mycket, det har alltid varit den största gruppen i inflytande. De har ju i stort sett alltid kunnat integreras relativt bra i Sverige. Det har ju knappast märkts av. Det har ju knappast några större norska kolonier till exempel. Det står inte områden som är mer eller mindre kända att det bor väldigt mycket norrmän som har enhetliga klar och så vidare. Samma som befintliga och så vidare. I stort sett i varje fall. Frågan är hur långt jag går och man kan vara konkret när det gäller det här. Som jag säger, det kommer att beröra ganska mycket människor som skulle omfattas av en repatriering. För vi anser den ganska nödvändig för att förhindra den här utvecklingen mot ett ganska splittrat, segregerat, på sikt ganska olyckligt samhälle på vägen. Där hamnar man i en situation där man får dra från fall till fall. De flesta som kommer under 80-talet kommer ju sannolikt omfattas om det. Stora grupper som kommer under 70-talet kommer i mångt och mycket att omfattas av det. Men sen är det ju en ganska stor skillnad. Du kan säga att det kommer hit en italienare på 50-talet som har stått och arbetat i sin pizzabutik, eller han kanske har jobbat på Volvo då, eller någonstans hela tiden, och lite nere samhället och så vidare. Han kommer ju sannolikt knappast att bli skickas hem. Ja, men en kosovoalban där på... En kosovoalban som kanske kom 85 till Sverige, eller mer sannolikt 89 kanske då, har suttit på reclaiming i få år och väntat och så vidare. Den kommer ju garanterat omfattas av. Det finns ju skillnad. Men där kommer ju också omfatta exempelvis för chilenare, argentinare som kom hit under 70-80-talet. Det är ganska många av dem som inte återvänt trots att de har ju fått en viss form av demokrati i varje fall i Chile idag. Men jag måste fråga, vi pratar bara om kulturella avstånd och då de där kvantiteter. Ja. Det är de variablerna som vi laborerar med. Ja. Vad det gäller kultur, om man säger en vit muslim, det är accepterat. Vit? Vi ser exempel på Torbjörn Säve, författaren till exempel. Ja, just det, han är överkänd. Ja, det är klart. Det bevisas ju det också att vi inte är emot religionsfriheten. Jag menar, det är upp till människan som går här i landet och anamma den religion och sida som man tycker verkar vettig. Mm. Men
Men eftersom vi ändå har utvecklat någorlunda gemensam kultursyn i samhället och sådär, så jag är ganska övertygad om att det kan aldrig, kommer sannolikt inte bli frågan om annat än ganska marginella företeelser att människor får för sig att de är Hare Krishna eller Jehovas vittnen eller i buddhister eller i muslimer till exempel. Mm. Och det bevisar sig också att den största ökningen, att vi har fått en ganska stor ökning av antalet muslimer i Sverige, det beror inte på att det är massa svenskar som har konverterat. Mm. Det är ju ganska självklart att det är att det kommit in människor som var muslimer från början. Men moskéerna måste kvar för de svenskar som eventuellt vill utnyttja det. Ja, de svenska som eventuellt blir utnyttjade och har sin moské och så vidare, det behöver man inte ha. Nej, okej. Är det blandäktenskap? Ja. Är det upp till individens frihet eller är det...? Idag så har det uppstått väldigt mycket som en konsekvens av den politik som har fört. Mm. Men om man tänker sig att man har då ett samhälle i ett längre perspektiv, vi skulle ha fått igenom vår politik. Vi lever här i Sverige då och vi har skapat vad vi anser ett samhälle som när det är befolkningspolitiken mer liknande som Sverige kanske var på 50-talet fortfarande. Man har inte riktigt den här situationen med den här strömmen. Så kommer en svensk då, som är en svensk eller som åker ner på semester till Mallorca och så träffar man en person eller något annat. Men det är ju inte politik, det blir jag inte om. Va? Nej. Det spelar ingen roll om du är en afrikansk eller vad det är. Det stuntar jag fullständigt i det. Mm. Det är alltså inte. Det är möjligt, jag vet inte vad mina partikamrater tycker om den här saken. Kan du definiera frågan, menar du? Att de gifter sig i Sverige, alltså en utom europé och en svensk. Ja, till exempel har gift sig. Nej, men om den utom europeen då omfattas av vårt repatrieringsprogram, då uppstår inte den situationen. Om hon sen vill flytta, en svensk exempelvis, vill flytta till afrikansk värld och bosätta sig där, det är helt hennes ensam. Men hon gifter sig utomlands då? Ja visst, men då, hon får ju bo utomlands då. Man kan inte först starta repatrieringsprogram och sen kan man undgå denna repatriering genom att gifta sig. Då skulle alla invandrare genast bli uppvaktade svenska kvinnor då, för att då skulle de alltså få stanna. Mm. Så på det sättet blir ju den situationen att genomför man en repatriering så blir ju så att säga blandäktenskap, det blir inte så aktuellt helt enkelt. Mm. I och med att om vi då efter ett antal år repatrieringen är genomförd så har vi inte den situationen. Om sen då enstaka svenskar väljer att bosätta sig i ett annat land och gifta sig med person av annat etniskt ursprung, det är ju den individens ensak, men då har de ju gjort sitt val. Vad jag har förstått, så abortfrågan är en annan stor politisk fråga som ni i stort sett själv förkastar för aborter. Ja, det är klart det är... Som det extrema fallet som hände i Irland till exempel. Mm. Det är klart att en abort skulle vara tillåten i ett sånt fall. Mm. Och det är klart att folk våldtas eller något annat som verkligen är uppenbart skäl. Måste en abort genomföras? Men jag har ändå en känsla av att det här är ganska svåra frågor på ett sätt när man tränger lite djupare in på det än att bara sitta och tycka saker och ting. För jag menar, jag tror också att många människor som gör en abort i och för sig, det är ju en ganska stor sak för en kvinna att gå igenom en abort. Det är det ändå. Och det är klart att man måste ändå på många avseenden påverkas väldigt starkt av att de gör det. Jag tror ändå att det är lite grann av en slags KDS-myt att bara se det som händer. Men ändå finns det nog en hel del människor, en del flickor och framförallt som ändå ganska lättvindigt gör abort. Tyvärr, trots allt. Idag. Och det är ändå ganska alarmerande att vi i stort sett över hela västvärlden har väldigt kraftigt sjunkande födelsetal i de flesta nationer. Det tycker jag verkligen inte är ett tecken på sunda, friska och bra samhällen som utvecklas och framåt. Därför vi har fått en så pass bra materiell så att många människor, de vill liksom ha sina liv ganska kommersiellt då. Man lever med sina saker, sina prylar, man vill utvecklas, man vill förverkliga sig själv, göra sin karriär som heter. Det här med att vara hemma och ta hand om barn och utvecklas och ansvara för det här liksom. Det är inte riktigt lika gångbart längre. Va? Kan man sammanfatta det som generellt abortmotståndare, men med vissa... Ja. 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 Om man kommer in på hela abort också, eller barn, det är ju frågan om adoption. Ja. Vad vi tycker om adoptionen? Mm. Ja, är det samma sak som gäller där inom europeiska? Ja, helst.
i vissa avseenden så spekulerar man med fattiga länder också, så det med att med barn säljs eller barn ja, i många tredje världen inte har någon plats att säga, skickas hit. Och det är också ett faktum att det finns ett överskott av människor i Sverige som vill adoptera barn, men som har svårigheter att göra det. Och jag menar att man skulle ju kunna tänka sig att många av de barn som aborteras bort skulle kunna få vad heter det, ekonomiskt bidrag för att istället föda barn som skulle adopteras bort inom Sverige. Då. Men det blir liksom att det avrättas då ofödda svenska barn. Då tar man då hit barn utifrån istället. Då är det bättre att lösa problemen och verkligen försöka se till vad är problemen ekonomiskt, socialt i dessa länder. Kan de utvecklas och gå vidare? Det ska inte finnas ekonomiska motiv där man vill exportera bort barn hit för att de kan inte få en dräglig levnadsmiljö som är hemländer. Det är verkligen komma hit för att få roliga ekonomiska annat och leva ett rätt så bra liv. Det är klart att man kan förstå det motivet. Men vad kan man göra på sikt för att göra allting åt den situationen? Jag tror att jag glasögt med att ta itu med det här problemet med ökat antal abort i Sverige. Både min nuvarande, min före detta tjej mot abort, båda två säger nu jag efteråt att de fick ingen information alls, helt mindre. Min före detta tjej med ångra sig efteråt och så vidare. Frågan är vad man ska dra gränsen vid ett barn och ett vitt foster. Där ser jag så här, min yngsta grann som är drygt ett år, och jag hade sagt till honom att det blir lite stoff för jag och din man beslutar oss att abortera bort dig. Jag skulle sträcka en pistolmin mot hans lilla huvud. Han skulle bara jolla, skratta och krama till stormen samtidigt som jag släckte hans liv. Han förstår fortfarande inte det här med liv och död, vad vi gör med honom. Lika lite som ett foster i en viss månad gör, så var drar man gränsen. Jag anser att gränsen ska man dra vid befolkningen. Allt efter det är farligt mer eller mindre. Men sen så måste man givetvis ha vissa då gränser och att incest och våldtäkt och så vidare. Va? Men du måste ju helt klart få bättre information om vad som är idag. Det är ingen information alls för de här mödrarna som har tagit bort sina barn och egentliga sysslor. Jag tror att det är ganska fattiga. Ni är egenmotståndare, så på ni har alltså tagit emot ganska mycket mot internationalisering. Ja, ekonomin inte minst. Det är en fråga som verkligen inte tas fram. En sak till i sammanhang med det. Innebär detta också att Sverige ska vara i stort sett självförsörjande? Nej. Jordbruksprodukter och... Ja, det... Alltså, i vissa avseenden ja, och i vissa avseenden nej. Det är så här att vår ekonomi, vi är en ganska liten nation, den är oerhört exportberoende idag som det har blivit. Men i många avseenden så har man ju använt det här som ett argument för att i onödan internationalisera ekonomin. Han bestämde sig på ett ganska tidigt stadium för att knyta upp Sverige att vi skulle gå med i ESA-avtalet till exempel. Och därför har man successivt genomfört anpassning efter lagparagrafer och bestämmelser som finns för att vi ska få gå med i ESA-avtalet. Få bli en del av det här ES-samarbetet. Det innebär till exempel att man avvecklar valutaregleringen i slutet på 80-talet. Det är självklart krav till exempel, det får man inte ha. Det innebär flera andra saker. Men om vi tittar på tekoindustrin till exempel, så har ju den utsatts för en ohämmad konkurrenssituation av billiga varor som har kunnat produceras ens i Portugal och liknande. Det har ju, gjorde man ju stort uppslagna annonser och annat klagade. Ändå vågar man inte ryta ifrån när det gäller orsaken till att det har blivit så här. Man protesterar bara mot att man har utsatts för den här konkurrensen. Man vågar ju inte ryta till mot EG eller den här integrationsprocessen som pågår, som är orsaken till att det har blivit så här. Samma sak när det gäller jordbruksprodukter och mycket fortfarande. Vi importerar jättemycket billiga saker som slår sönder marknaden och prisutvecklingen i det svenska samhället i många avseenden. Självklart så måste vi ha en konkurrensduglig samhälle. Vi måste ha en konkurrensduglig industri. Frågan är hur kan vi få fram det? Vi måste hålla, egentligen så är jag motståndare överhuvudtaget till arbetsgivaravgifter. Det är egentligen ett vansinnigt system. Och vi har oerhört dyra omkostnader bort till arbetsgivaravgifterna. Vi har oerhört mycket krångligheter och fördyrande inträdeskostnader så att säga för att få in människor på arbetsmarknaden. Ja, som gör det många drar sig för det. Jag såg Assar Lindbäck igår i TV och pratade om det. Han tyckte det var bra att vi skulle kunna införa som i USA till exempel som är att ungdomar står till väldigt, kan man säga, det är ganska låga löner till exempel.
importera matvaror och sådana saker. I Sverige skulle vi aldrig kunna genomföra, vilket han själv inte nämnde i det fallet, som vi sa. Därför att det finns så oerhört mycket omkostnader, problem, byråkratiskt krångel och så vidare i anställningsförfarandet, så vi skulle inte kunna genomföra det i Sverige på samma sätt som vi sa. Sådana här saker måste vi gå igenom och ändra på i samhället för att göra samhället effektivt igen och kunna få det i viss mån konkurrenstrycket. Vi har alltid en konkurrenssituation. Den kan vi aldrig komma ifrån helt. Men vi kan ändå i vissa avseenden undvika onödig konkurrens. Internationalisering är inte alltid bra för en ekonomi. Det leder inte alltid till att vi får tillväxt i ekonomin och fart på hjulen. I vissa avseenden kan det snarare göra vårt samhälle sårbart. Slå sönder vår egen produktion, vår egen produktivitet. För några år sedan så pratade inte ekonomerna alls om det, var tvärtom. Det var liksom bara det här. Men nu har ju till och med en sån som Bo Södersten gått ut ganska nyligen då, eller det var i februari till exempel, i en ganska stort upplagd debattartikel. Han menade, alltså det är hans argument när det gäller ekonomin, det var ju så väldigt likt det som jag förespråkar. Han menade precis det att många, den här starka, nu vet jag inte hur länge jag ska på att prata om det här kanske. Men jag menar, titta vad som hände i det som hände i höstas, de här kraftiga konvulsionerna som inträffade på finanspenningmarknaden i Sverige. Vad var orsaken emot mycket till att det har blivit sig? Då menar också Bo Södersten här att i många avseenden så har förutsättningarna för vår sårbarhet, den har skapats under hela 80-talet, i mångt och mycket just genom internationaliseringen av vår ekonomi. För vi blir oerhört sårbara och påverkbara av ekonomiska åtgärder som genomförs. Som när man till exempel bestämde sig i Riksbanken i Tyskland för att höja räntan väldigt kraftigt där, för att strama åt ekonomin, för den hade överhettats efter sammanslagningen med Östtyskland. Vad får det för effekter? Ja, då blir vi så pass sårbara så att den räntehöjningen får ganska snabbt effekter för, i det här fallet, vår ränteutveckling. Som stiger kraftigt. Och sen får vi en ökad kapitalflykt till landet, på grund av vissa orsaker. Och då tvingas man höja räntan ännu mer. Det blir helt löjliga i vissa situationer. Man försöker då hela tiden förhindra den devalveringen. Men det blir ju helt omöjligt då. Och så skapar man helt enkelt, just har man skapat det genom den här internationaliseringen. Men sen också, det har inte handlat bara om internationalisering, det finns många andra synsätt när det gäller ekonomin. Och jag menar att devalveringen kunde man gjort i tidigare lägen. Därför att, och det, jag kommer inte ihåg vad han hette nu igen. Han är inte påkrigare, Nobelpristagare i ekonomin. Han sa det här till exempel helt enkelt för många tag sedan, som jag ser det. Det är ganska självklart att en valutas, hur den är skriven, det är ganska klart att det ska avspegla ett lands reella ekonomiska situation. Det är inget konstigt att vara så oerhört rädd för. Man måste inte försöka sig på med en extrem räntepolitik att upprätthålla en orimlig valuta, som skriver alltså på felaktigt sätt. Det är bättre i så fall att anpassa sig om devalverarna så behövs. Och sen utnyttja devalveringen på ett så bra sätt som möjligt för att skapa förutsättningar för tillväxt, ekonomi och sysselsättning. Vilket man i många avseenden inte gjorde efter den stora devalveringen på 16% 1982. Men det är inte engelskt vad jag ska skriva. Men man gjorde många devalveringar i slutet av 70-talet. Den här anti-internationaliseringen, innebär det att vi ser fram emot samhället med svenska TV-apparater och svenska motorcyklar? Ja, visst mån. Ja. Vi har väldigt mycket duktiga människor i Sverige som hittar på idéer och så vidare. Jag såg det för några veckor sedan. Nej, det var några månader sedan det här laget. Det handlar just om entreprenörsandan i Sverige. Massvis med duktiga uppfinnare och företagare som kommer på det ena efter det andra. Och de går runt om i Sverige. Men det är bara att det finns mycket pessimism i Sverige. Man vågar inte satsa eller någonting. Men viss mån är det svårt också att göra det på grund av samhällssystemet vi har. Det här med skatter och sådana saker. Då väljer många i det här läget att istället ta sin idé till Sydostasien idag. Där satsas det hela. Och det var ju den ena idén efter den andra. Det var källvatten från Norrland som hittade på sig som mineralvatten exempelvis. Det var ingen som ville satsa på Sverige. De satsade där nere i Sydostasien. Möjligen fanns det en exotisk aspekt på just det där. Men det var lika, det var en massa andra idéer han hade. Det var liksom, olika uppfinnare hittat på. Det var annorlunda typer av paraplyer, men det var också mer avancerade saker som kunde användas i datautrustning och så vidare. Allt det där var massvis med saker som lönade sig jättebra. De satsade på det i Sydostasien. Vad hjälpte den här enorma ekonomiska expansionen de har där nere? Här i Sverige, samma idéer, det bara refuserades innan. Nej, vi har ingen lust att satsa, vi ska inte göra det. Det är ju dåliga tider här. Det finns en rolig parallell, det finns en historia som jag läste på en korvkiosk i Malmö för några månader sedan. Det handlade just om, det var en gubbe som under krisen på 30-talet då, som hade i en liten stad, han öppnade en korvkiosk, det blev stor efterfrågan. Han satsade mer och mer och mer och han sålde jättemycket, det gick jättebra. Sen plötsligt läste han i tidningen idag att det var kris i samhället, det skulle inte gå att lyckas.
Oj, tänkte han, då kan det vara farligt att satsa. Så han drog in på det ena efter det andra och plötsligt kom ju inte folk längre och handlade i kiosken och så sa han, ja, det märks verkligen att det är en kraftig kris för det. Mm. Mångt och mycket, alltså det avspeglar det hela, va? Ska jag börja lite till dig, Lennart? Du sa det att det innebär att vi ska få mer saker, svenska och svenska motorcyklar och så vidare. Mm. Men jag menar, det är ju ingenting som vi är sådär överdrivet blågula. Titta på Japan, de har ju en enorm hemmamarknad. Japanerna köper japanskt, det är naturligt för dem. Men japanerna köper japanska bilar och så vidare, så det är ju liksom inget ovanligt tanke vi har att svenskar skulle köpa mer svenska produkter. Nej, men det är ju snart en attitydförändring. Visst attitydförändring, men ja visst, men vi vet ju att vi har teknisk kunnande i Sverige. Vi vet ju att vi har bra kvalitet. Så varför ska vi tycka att det är något lustigt att man har en stark hemmamarknad? Att svenskar köper svenska produkter, att svenskar köper Volvo och så. Det är ju liksom, som jag sa just i Japan, där ser man ju verkligen genomgripande. Och det är ju inte så att vi inte skulle kunna ha en liknande situation i Sverige, att svenskarna mer och mer köper som helst. Därför att vi har bra produkter i Sverige. Men uppenbarligen räcker inte argumentet idag. Nej, visst. Men det är ju inte Sverigedemokraterna Sverige idag. Nej, det är inte bara attitydförändring. Man måste ju leva verkligheten lite grann. Jag menar, folk som går in i en affär och ska köpa en TV, de skiter egentligen fullständigt om den är tillverkad i Japan, Holland eller Sverige, vad helst. Jag menar, de tittar på priset. Här har jag en bra TV, det verkar bra. Den här kostar 500 kronor för den andra TVn. Då köper jag den. Självklart så agerar de flesta människor. Då måste man ju också diskutera frågan, vad kan vi göra för att den är produktionskostnaderna i Sverige? För att kunna göra dem inte så konkurrensdugliga. Och faktum är att produktionskostnaderna i Sverige har sjunkit de senaste åren. Vi har haft en ganska gynnsam situation där, men det beror i och för sig viss mån på lågkonjunkturen också. Att det går rätt dåligt i Sverige, då sjunker sånt naturligt. Mm. Men det är så. Mm. Vi är framme vid övriga partifrågor. Ja. Jag ska börja ta dem lite snabbare. Okay. Jag tänkte bara knyta an det här med jordbruket. Vi behöver ju det inte minst för beredskapssynpunkt också. Mm. Och när man ser nu på EG så är ju djurutformningen mycket sämre än vad vi har. Så det är även ur djurmiljöpunkt. Ett skäl. Jordbruket är en speciell fråga därför att det är också, som vi ser, en svensk kulturskatt. Man kan inte, om ett svenskt jordbruk i en utsatt konkurrenssituation riskerar att bli utslaget, då anser vi, som man resonerar i dagens samhälle, då säger man det, ja visst, det måste vara konkurrens till samma villkor, samma till varje pris. Men vi säger det som är nationalist, att vårt svenska jordbruk, som sagt, ur beredskapssynpunkt, men också därför att det är en del av vårt kulturarv. Det får inte slås ut helt enkelt. Man kan inte bara sätta ekonomiska aspekter på det, utan det är även av nationellt intresse att vi har ett svenskt jordbruk som klarar sig. Inte sätta ekonomiska frågor på allt. Sen har vi inte EG samma lagar heller som skyddar djur. I viss utsträckning bara. Kommer vi lite på det. Mm. Okej, om jag betar av de målen jag har här. Så är det ett par kärnfulla meningar. Partisvagning. Yeah. Familjen. Oerhört central betydelse för samhällets utveckling. Familjebildning måste uppmuntras på det ekonomiskt, socialt och kulturellt samhället. Skatterna. Skattetrycket bör sänkas. Men framförallt är det viktigt att få en rättvis progressivitet på skattetrycket. Så att det ska tas ut efter bärkraft ekonomiska förutsättningar. Människor som skatteplanerar bort pengar och skriver till andra länder ska straffas och tvingas att betala skatt i Sverige om möjlighet finns. Dödsstraff. Du får dödsstraff i extrema situationer. Dödsstraff är extremt straff, men det finns extrema brottstillfällen. Och då står det straffet i paritet med själva brottet som man genomför. Exempelvis är ju sexualmord på barn. Mm. Det är ett typexempel på en extremt sjuk handling och ett extremt brott som kan kräva ett extremt straff. Därför att det är också viktigt att samhället sätter en gräns, markerat. Det här är totalt över vad vi kan tillåta. Mm. Det svenska rättssamhället 1993. Fruktansvärt. Folk har nog mycket tappat tro på det svenska samhället. Rättstryggheten. Vi måste sätta ökat stöd till människor som drabbas av framförallt grov brottslighet och våldsbrottslighet. Vi måste skärpa straffen
till att laga äpplen på ett annat sätt än idag. Droger? Ja, utvecklingen vad gäller droger i samhället är oroväckande. Och jag fasar för framtiden, framförallt med tunga narkotikadroger och när det gäller sånt som förekommer när det gäller ecstasy och sådana saker. Det gör sådana för moderkultur. Politikerna sitter mot mycket med armarna i kors. Det var den sista punkten på min långa lista. Okej. Okay. Tog längre tid än jag trodde. Ja, ja. Något annat som du känner vi har passerat som är viktigt? Det är ju alltid olika där hur man vill, prata om saker och ting, men jag tror att det är viktigt att man kan ta fram det här med nationalismen då, eftersom det är så pass framträdande. Mm. Det här med svenska flaggor som vi har. Kan du inte kort några minuter sammanfatta er syn på nationalismen? Ja. Eller på vad ordet innefattar? Ja, det kan jag göra. Jag anser att nationalism är någonting som kan skapa gemenskap i ett samhälle. Det kan skapa motivation. Det kommer in på en del av existentialistiska tankegångar i diskussionen. Det kan skapa nästan en mening med livet för människor. För man känner sig inte bara som en människa som lever ett kort tag och verkar och sen försvinner utan att frågas efter dem. För plötsligt så är man istället en del, man är en länk i en kedja, man är en del av ett land som utvecklas. Man är en del av en utveckling. Då kan man också, känna sitt ansvar för det här landet. För dess utveckling. Det finns oerhört mycket dolt i den svenska historien, kulturutslag och annat, som delar den svenska kulturen. Som väldigt många människor idag inte känner till. Hur många ungdomar idag känner glädje över att ta till sig och läsa en dikt till exempel av Erik Gustav Geijer. Där han kanske beskriver en del av svenska folklivet. Hur många kan komma hem och sätta på skivan med Rudolf Pettersson Berg eller Berwald och känna glädje över det svenska kulturen när det gäller musik. Alltså, hur många är det idag som till exempel man kan ta författare som har funnits och verkat i den svenska historien. Jag tar Love Almqvist, jag tar Tegnér, diktare. Vi har ju givit sig in det här på det med göticismen och den delen igen med då och annat också i den svenska historien. Det, med olika delar. Det kan bli vara en sån oerhörd känsla, inspiration och glädje. Det är kanske mer tyngre intellektuella stadion, men också kanske lättsammare, mer glädjefulla. Lite ytligare sättet finns också, kan också nationalism, det är inget fel i det, att man kan se nationalismen från perspektiven. Mm. Med flaggorna, med samhörigheten, man bara kunna känna att man är stolt och att man är svensk. Känns samhörighet. Inte för att man tycker illa om andra folk, ser ner på dem, eller hyser ringaktning eller hat. Utan att man kan känna kärlek till hembygden och fosterlandet. För de egna förrötterna som man har. Och bäst kanske man känner det ändå om man åker utomlands ett tag. Man bor i något annat land. Jag kanske kan tycka att det är trevligt att möta en annan kultur och kan komma till Brasilien eller vart jag vill åka någonstans. Men sen efter några månader när jag kommer hem och kommer till Sverige, då kanske jag känner extra starkt att det här är mitt land och min hembygd. Då kan man verkligen känna något speciellt. Då vill man att Sverige ska vara gamla goda, trygga på Sverige. Så jag tycker det känns starkt. Ja, har ni namn på de killarna här som sitter på mig? Ja, de har tagit en gruppbild här, eller? Nej, jag har inte tagit någon gruppbild så, men de två killarna som sitter här med närmast. Ja, jag ska bara för verifiera. Det är klart. Vi byter plats med det här. Det är du som är Magnus Lundin. Mm. Här är jag. Och då måste du vara... Jag tror att du kommer upp där. Jag har väntat kortet, men vill ha namn på mig. Vad är han? Hade ni någon svensk flagga någonting ni kunde ta honom? Ja visst. Någon bil? Ja, vi har gått. Ja, det har vi gått. Fischer och tidningar och så vidare. Kan inte flaggan vara för ihop? Tänker att den hänger. Den hänger ner va? Och så
sätter ni ihop dem så att det inte blir ett glip. Det ser väl mycket ut. Ja, vi löser det. Är den fett en stor? Nej, men då får han en rand av flaxstänger bakom sig, va? Det blir så himla knäpp, va? Så var ju jävligt bra, alltså. Förlåt att han håll det. Ja, ni ska väl höra upp ändå, så inte rand kommer att finnas. Så tittar du uppåt mot himlet, mot den ljusa framtiden. Det blir ju jävligt dåligt. Har du ingen säkerhetsdörr omkring festen? Ingenting någonting? Jag behöver passa på, kom närmare. Nu är det lugnt. Sitta där bakom och hålla, det syns inte. Jag kan sitta in, det syns inte om du håller där nere. Ja, just det. Ett uppdrag. Ja, det är din i kameran. Ja. Ja, axlarna på grabbarna då eller? De ligger framför knäna. Jag står för den utan att man hamnar någonstans. Flaggorna hamnar utanför bilen. Det är de. Nej, den är bättre. Ja.
du som håller flaggan försöker få händerna lite längre från ansiktet. Du får ett mellanrum mellan händerna och ansiktet där hans ansikte kan synas. Ja.